Ja, men sänk ner den här skiten då. Du måste hitta årplatsen bara. Åh! Wabba! Wabba! Sitt! Sitt! Åh! Vad han börjar vingla då? Vad fan är det för jävla grogg ni hittar? Men hur stark som satan vinglar på en för fan? Wabba! Jag ramlade av båten, grabbar. Hör det du? Climb up då för fan. Vart är ni, grabbar? Vi är på väg. Ungefär 10-15 minuter. Om vi är på rätt. Det är en liten sten här bara. Jag har ingen luft att åka in i den där stenen. Den är ganska stor. Jag tror vi ska göra en hård höger här. Eller? Nej, vänster ska vi. Jag tycker jag känner igen någonting där borta. Är det typ utsiktstorn runt där ni kommer ifrån? Ja, det borde vara den. Men då ska vi vänster. Emanuel, sväng med fullt vänster! Håll på krockar i öjävel! Emanuel! Där är han! Jag ser han! Vad är ni? Vad är ni, grabbar? Vi kommer här då! Kör, sväng fullt höger! Där är ni ju! Grabbar, där är ni! Jag håller på att dra Håkan! Hallå? Det var ganska mycket för den där lilla jollen, du. Alltså, spökskeppet kommer börja skjuta på sig. Fullt vänster, Dennis, vad gör du? Dennis, vänster! Du sa ju höger! Vänster! Ja, ja! Vi har ju inte tid med honom på leka, du. Jag är död. Hör ni, grabbar, ner med Håkan! Ner med Håkan! Det är en sten rakt framför oss! Det tog i, grabbar! Det var ju Crooks Hollow. Den kan vi ta bort. Har vi varit där då? Nej. Jo. Eller? Jo. Vart är vi nu då? Åhå! Du jävlar! Det var lite sten. Vi kommer ganska mycket egentligen om man tänker efter. Grund. Ganska igen. Håkan! Oj! Det är du, jävlar! Alltså, du kommer aldrig bort därifrån! Lenny! Flyga över! Vi är ju för helvete halvvägs på! Åh, jävlar! Data, du smäller dig igen! Lite vänster här då, kanske! Lite vänster här. Det är lugnt. Höger, Jordi! Höger! Det är lugnt. Det är lugnt att ta harpoon. Nej! Jag har allt under kontroll. Det är sten här, grabbar! Jordi! Det är lugnt. Jag har full koll. Det är det jag är orolig över. Vad är det där? Nu jävlar, nu är det laddat. Oj! Tjena, grabbar! Nej! Det är en sten här! Det är lugnt! Jag har ju full koll! Skit är det, Jonny, bara båda hoppar och... Jonny, du får reparera lite! Jävlar, skit! Det där fixar du det, Jonny! Ashenki! Jävla grabbar. Vet du? Han är ur mitt dikte. Nej. Ja, jag ser. Tror jag får igenom båten om. Varför kommer vi inte iväg? Tror vi på grund. Åh nej, det är spökskepp. Jag drar Håkan. Ja, då börjar vi köra in i varandra, så det är bra. Ja! Jag ser det. Jag lägger på min.
Varför är min gubbe så fet för? Vilken av det här då? Den här värsta. Satan vad jag springer. Du springer också i luften. Fuck. Nej! Fuck, vadå? Gud, jag får spana sen. By the way så har jag tre... Har jag massa... Åh, oh, det brinner här! Vem har hjälpt att laga mat? Fan med. Satan vad det brinner! Den är, kommer den ändå sjunka av vattnet? Ja, den har sjunkit. Oho! Jag trillade ner! Jaha, nu sover jag här istället! Det är extra tungt nu eller? Det ska hänga bomba min tjocka kines här nu. Jag tror att han är fortfarande någonstans på ön och smyger nu för... Åh! Fuck! Här är det en massa skeletor. En och så. Dårna. Hallå, Vapen! Jag skulle precis dricka koffer. Jävlar, det small. Jag är ombord. Vad? Barrelsen. Låt oss fara iväg lite. Ska vi läcka så mycket? Ja, vi drar väl. Ja, deras mast och hela helvete sänktes. Dra i kryckan.